Inom kort räknar Arboga kommun socialnämnd att starta ett utslussningsboende för ensamkommande flyktingbarn vid fastigheten Tornet vid Vinbäcken i Arboga. Tornet är Jehovas vittnens gamla anläggning som uppfördes i början av 1980-talet och som numera är i kommunens ägo. Boendet kommer att bestå av 11 platser samt en lägenhet för återförening av familjer. Och det är vikt för ensamkommande flyktingbarn som tidigare bott i så kallade HVB-hem, hem för vård eller boende, men som nu blivit unga vuxna på väg ut i livet. Verksamheten riktar sig till ungdomar mellan 18 och 21 år. Vi tänker att det här är ju ungdomar som är lite mer självgående som kommer att bo där. Boendet på Tornet kommer att vara av tillfällig karaktär ungefär under ett år, tror Kerstin Rosenqvist. Men själva verksamheten kommer att permanentas, men då i andra lokaler. Och att just permanenta verksamheten tror Kerstin kommer att uppskattas av personalen. Personalen åker idag land och rike runt för att göra hembesök hos de ensamkommande flyktingbarnen som då är placerade på HVB-hem. Det blir en mycket, mycket bättre arbetsmiljö för dem. Planer finns en tidigare på att delar av tornet ska anpassas till äldreboende. Något som inte kommer att påverkas av utslussningsboendet. Det påverkar inte alls, därför att planen är att vi ska ha ett vård- och omsorgsboende på tornet. Vi räknar med att det kanske tar ett år innan vi kommer att kunna sätta allt i verket. Vi behöver bygglov, vi behöver ha myndigheternas åsikter. Alltså nu är ju planen ute på remiss, detaljplanen. När utslussningsboendet kan komma igång går inte att säga i dagsläge. Vi tror att vi inte behöver ha ett bygglov, men som det ser ut idag, just idag så kan jag inte svara helt säkert på det. Men så snart som möjligt, alltså vi skulle helst vilja starta upp idag. Med anledning av reparationsarbeten av vajerräcken kommer E18 mellan trafikplats Strö och trafikplats Örstafors att stängas av i båda riktningarna från klockan 19 ikväll och fram till klockan 1 i natt. Trafiken kommer då ledas om via Munktorp och Kolbäck. Omledningsskyltar kommer att finnas i båda riktningarna, meddelar Trafikverket. Ja, igår var det alltså dags för vårt sista lag i regionen att ta hemmapremiär för säsongen i Hockeyettan, då IFK Arboga tog emot Skövde hemma. Något vidare skönspel bjöds inte de dryga 300 besökarna på i TBO Ågården Arena. Men det var Arboga som tog kommando till matchen och pressade gästerna hårt inledningsvis. Och redan 3 minuter in i första kunde Roman Senjonov i fint samarbete med Linus Haglind och Linus Pellfolk spräcka nollan på Skövdekeepern Robin Andersson. Bud fanns på fler mål från hemmalaget, men 1-0 var i stort sett det enda av vikt i den första ronden. Tidigt i andra replikerade Skövde genom Adam Rundqvist och 10 minuter senare ökade gästerna på till 1-2 genom Oskar Back. Scenförändringen var påtaglig och Skövde tog för sig betydligt mer medan Arboga verkar ha tappat greppet och kändes odisciplinerade. Och det såg fortsatt dystert ut i hemmabåset då Skövdes Viktor Wenghult läckert ökade på till 1-3 redan i den första spelminuten av tredje perioden. Men kanske var det just det målet som tände de blåvita. För bara 2 minuter senare kunde Charlie Sterner genom ett mäktigt skott reducera. Då passade även Arbogas tränare Anders Edlund på att ta en timeout och Arboga hittade in i matchen igen. Kvitteringen kom också för hemmalaget och mindre än 10 minuter återstod av matchen. Och efter att Skövde precis blivit fulltaliga. Målskytt William Kaiser. Arboga kunde sedan bara minuten in i förlängningen avgöra drabbningen i numerärt överläge och få med sig bonuspoängen genom ett tungt slagskott av Linus Pellfolk. Skotten vann Arboga knappt med 37-35. För Arboga väntar imorgon fredag Sura Blue Hammers hemma i säsongens andra derby. För Köping Hockey blev det däremot förlust borta mot Lindlöven från Lindesberg med 3-1.